Time for you to die, motherfucker! Eller så var det ju. Ja, vi har på tal i alla fall. Det var inte dom, haha. Och den här gången ska vi ta över. Och den här gången ska vi ta över det här jävla slottet. Det var väl inte sist. Två gånger har jag misslyckats ta över det här jävla slottet. This time we're going to take it! Det här är blomjävel, ja, det är. Kom hit, den här jävla blomman. Oh ja, nu ska det vara rätt attack till det. Nej, killbindomen, den... Oh. De gjorde det igen! They did it! Once again! Men den här gången ska de fan inte lyckas. Den här gången ska vi ta dem. Vi ska vinna, vi ska ta dem, vi ska göra losers av dem. Vi ska vinna, vi ska ta dem, vi ska göra losers av dem. Här är man så. Oh nej, Chilibibom. Oj då, han dog. Jag revivar honom, snabbt. Snabbt ut teleportalen. Okej, jag hjälper Robin här, han ligger. Han håller på att hjälpa honom. Den låste upp häromdagen när du har Otik. Skogsolja. Är någon som sköt på mig? En kaktus? Han är precis bakom mig. Hur kaktusjävel vågar göra det en gång till och det dör. Jävla... Åh, han står där uppe. Jävla fan. Han är precis här borta i vår bas. Han står där uppe och gömmer sig, jävla aset. Ja, han har sin... Ah, han kommer inte långt i alla fall. Han kan gärna stå där uppe, det gör inte mig något. He can stay up there all day long, I don't care. We don't mind. Do we? No. Of course not. Han som använde en vitlök, jävla grej. Han skulle skjuta mig, han skulle skjuta igen mig när jag håller på. Oh, det är någonting här med mig. Oh nej, jag dog. Oh, det var en sån jävla svamp som dödade mig. En fucking svampa jävel. Jag gärna kill that svampa jävel, det ska de man slår först. Ja, men nu tar vi deras zon i alla fall, jag... Nej, det är fan i vår portal, det är en jävla plantajävel. Plantajävel! Han stod och megaflower. Jo. Det hoppas jag med.
Han kan gärna komma hit om man vill, då ska jag döda honom. Om han är bakom oss så är han fortfarande. Han lyckas överleva ett jävla aset. Så de skjuter ihjäl våra kompisar, skadar dem. Alltså det gör ingenting för vi kommer att respawna till kanonerna ändå så. Där kan han gärna stryka stor om man vill. Så, kan vi åka igenom kanonerna? Fan vad som hände egentligen. Jag försökte åka igenom kanonen men så hände ingenting. Bara för att jag hoppade av den här Wrecky-jacken eller vad den heter. Nej! Nej! Blomman sköt ner mig i flexkanon. Se, 0-1 står den ute med mig och kanonen. Satans kanon. Men jag har ju fan Engine nu, han är jättebra att skjuta för en blomma. Han skadar jättemycket. Vad coola hur mycket han skadar, alltså. Det är helt sjukt hur mycket han skadar på de kanonerna. Han skadar 2000 varje gång. Nej, 35 i alla fall. Jävla blomma, han jagade mig ner. Den satans blommejäveln. Jag har bara dött 6 stycken den här rundan. Vad dåligt det gick för mig då. Jag visste att jag har beslutat att runda, men ändå. Nästa runda kommer gå bättre. Garanterat. De stora blommorna är borta. Va? Jag är kvar. Där är de borta. Jävla fucking planta! Du är inte planta! Du med dig! Mu med dig! Do it you fucking planta jävel! Wiiiiiii! Går jag åker baklänges? Vad läskigt! Så åker vi skit! Man ska dra den som åker jättesnabbt nu. Ja, vi har en och en halv minut kvar. Över timme. Vi kommer klara det. Vi bara får halva livet nu så. Alltså de är bara uppe. De är inte där nere. Eller är de kanske visst det. Det var en där nere. Det är en enda där nere. Det är en jättemånga där ute. Då tar jag ner det hålet istället. Det är knappt inga alls. Det är ju kaktus. Det är en kaktus till där nere nu. Alltså han är ju huvudingång. Jag vet inte vad han gör där. Ja, jag tar höger istället som vanligt. Ja då. Jag håller på. Så jävla som... Eller plantor. Åh, vi kommer klara det, vi kommer klara. Men nu har alla skjutit alltså. Nu har alla bara... Jävlar, nu ska vi... Det är då man klarar det. Åh, det var en som hade lås. Åh, tänkte inte jag på det, jag var ju Engineer. Den skadade ju skitmycket, den skadade ännu mer än vad Engineers huvudvapen, ja. Why didn't I think about that? Men det är lätt att komma in, men för den kan vara högt uppe och skjuta. De ser knappt den.
Eller jag hade sett den, men inte... Fena. De hade sett den. De hade tänkt på blommor och kanelbullar och allt annat. Och som serious bling. En high likelihood of some serious bling. Nu fick jag en white och någon som heter Spirik. Vad fan är det? Who is that? Åh, det är han som är level 7 där. Han vill... Han vill partytimer med mig, men nu är inte jag. Nej. Var inte du som har en partytrick? Var inte du som har en partytrick? Sen då, inga tittare. Nej, vad tråkigt. Kolla där alltså, vad gör han för någonting? Crazy Dave, han sprutar vatten. Jävlar, vilken lång stråle alltså. Han sprutar från den ena fontänen till den andra. Ska vi byta till zombies, Robin? Ska vi byta till zombies? Jag kan inte det. Åh. Det fanns två platser. Nej, det kan inte jag heller. Det är för många i det andra laget. Alla vill vara zombies alltså. Alltid. It's always the same thing. They want to be the zombies. Die down. Wow, har du med i regnbåg? Det är typ den första man får. Är det? Jag är ledsen, Robin. Det ska ja, men det har jag med. Jag har ju grön då sådana. Ja, den är jag också. Du får skryta alltså, men... Nej, men... Åh, oh, nej, han ska du! Du, zombie, du! Nej, andra sidan. Ah... Det var andra sidan, det är längst bort där borta vi... Vet precis var han är. Robin, hjälp! Hjälp, Robin! Hjälp! Åh! Oh. Var någon annan som vill hjälpa? Nu står jag törd med den här CP-sången, bara. Shit, jag förstör. Jag skadade lite på den i alla fall teleporten. Men de dödade mig, det var enginen. I didn't like what I did. Det jag hatar med blomman är att man inte har mycket liv. Alltså seriöst. Aj, fuck alltså. Fuck! No. Indeed. Flaming cricket, alltså den är jävligt bra. Alla hans bröta el typ känns det som. Toxic är ännu bättre. Sen har de inte ens. Woo!
Jag kan inte. Nej, de förstör! De tar vår gård! Fuck mig, de dödar mig. Nu sätter de upp en ny portal. Ah! Fuck yes! Ah, vad lite jag har fått. Många lady cans jag har fått alltså. Jag brukar få jättemånga, men det går inte så bra den här gången. Nej. Undrar var de är någonstans. Assist igen! Nej, det duger inte. Det duger verkligen inte. Ah, de meldade upp mig! Fan med jävla flamepuls! Och alltså gör en sån jävla ful, äcklig dans. Efter att du dödade mig. Ah, jag vet inte vad de gör. Det är knappt några i vårt lag eller så kan jag förklara här grejen. Ah, de tyckte hoppa ner och dör han. Oh, jag måste förstöra deras portal. Den är här borta. Jävlar! Jävlar! Fucking zombie! Ja, men fan vad de är knäppa alltså, de här jävla engineers. Vad tror du de gör? Jo, de slänger en zon så att jag blir helt handlingsförlamad. De kan göra någonting. Jag måste slänga ut en zon, de måste förstöra portalen. Hjälp, hjälp, de förstör portalen. Åh, oh, vad ska vi göra för något? Håll på du! Åh, här är portalen. Yes, fan vad bra. Du kan slänga ut en sån när han håller på att bygga. Du har höjdyra bara. Där kommer han! Ska inte du fatta det jävla oss? Ja, oh, yeah. Där fick han. Vad trevligt, jag känner mig liksom bara. Jävla fucking ass, nu ska du dö alltså. Och han bara, nej, du är inte alls trevlig. Thank you, Mr. Obvious. Haha! Den fula äckliga som alltid gör den här jävla dansen. Nice, do you. Nu gör de portalen, självklart. Åh, han är sån general. Han är Golden Gatling. Och nu gör de den då portalen. Det är en fucking ass då. Thank you.
Nice! Åh! Jag var tvungen att ladda om. Alltså man måste alltid ladda om. Jag fuck god damn spelet. Det tar jättelång tid. Alltså jag hatar att det tar så lång tid att ladda om. Man hade kunnat göra sig gott snabbare. Alltså men jag står inte varför allting ska ta så lång tid. Ah, jag är så olycklig. Nej, nu ska du en jävla zombie. Du ska inte ta den. Vad är det en jävla engine? Jag måste skydda den för han engine håller på att bygga sitt jävla skit nu igen. Men den är ju inte här ju. Jo, den visste. Jo. Den är exakt här. Nej, de skit ju bygga upp den och tar ju den istället. Ah, nej, jag stannar här och försvarar istället. Jävlar, ska vi klara det? Vad var det för något då? Megacannon igen? Nej, vi klarar aldrig. Vi klarar aldrig att försvara den då. Nej, vi gör inte. Han är megacannon, ska jag fan dit då? Så gömmer han sig, jävlar. Alltså han använder den som åker upp i luften. Ja, den heter så, Megacannon. Men den har dött mig med 2 gånger. Nej, mega. Mega, nej som säger jag inte. Nej, mega, mega, mega kan. Är det någon som har sån kanon som vi snackar om? Jag kan nog behöva den. Fan vad bra det har varit. Men det finns så många som helst. Det är bara krulla av dem. Gå hela Afrika. Hela Afrika liksom. Det är bara krulla av dem. De är överallt. Det är sån kanon jag har skit på. Alltså man har inte så behövt ladda om skiten. Det är bara så att man inte skjuter. Klarar jag död? Aj, fuck! Så det är en tid där. Jag dör 2 stycken i alla fall. Så är han puttifnutt som håller på att döda mig. Jag kallar han puttifnutt för det är så gulligt så det är inte sant alltså. Puttifnutt håller på att döda mig. Lille puttifnutt. Bara så vet att man inte på ju. Men jag bara, nej jag har inte tid med sånt. Det ska en slut. Nu ska jag puttifnytt du! Ja men fuck, så måste man ladda om. Är inte det självklart? Nu kommer säkert sån jävla engineer igen så vi fixar den. Nej, han dödar inte mig. Ah! Alltså jävla Allstars. De har ju så jävla mycket liv så de förlitar sig på dig. Deras liv ska rädda dem. Har vi puttifnytt igen? Vad ska han göra för något? Han ska döda mig. Ah men fuck alltså.
Så använder den jävla, alltså de lyckas jävla vända sig runt och skjuta den här jävla missilen på hon. Jag fattar inte. Hur fan de lyckas med den. Men det gör de. Men kan jag få ladda om vapnet snabbare? Just, självklart failar vi. Igen. Harry. Det är bara fan, åh, fan ful han är alltså. Så gör den här jävla dansen. Dansar han liksom, varför du ska se det. Jävla ful Harry. Alltså det är bara skinnet, det är golden. Men själva den jag uppgraderar, den är skit. Det fan bara en kul, alltså det är fan minigan. Det är typ den som är blommor. När vi är i sån speciell, eller den här, ja, den gör jag. Det är som pigätning, ja. Det är ännu värre. Jag hatar en zombie. Han har sin jävla sprint tackle all time. He use it all time. Okej, nu lär de klara. Jag har stoppat hur många zombies som helst. Jag bara står och skjuter. Allt man behöver göra, man behöver bara stå och skjuta. Jag vet, han kommer inte långt. Det är typ totalen. Det kan jag ju försöka med. Nej fan, men så står de och skjuter på mig. Ja, där fick han. Där fick han igen. Den jävlen. Och vi smakar på min chili bean bomb som gömde sig där. Han ska bara stå och stanna där jävla fucking A-star. Han kommer ingenstans. Oh, vad feg han är, alltså han har en jävla åldstånd. Han är jävla Imnox, eller vad fan heter hon. Han är så typisk fegis. Alltså är det någon bakom mig står döda? Sånt. Så klarar han det. Varför respawnar de alltid ända bak här? Why? Always the same fucking thing. Men du bara, fuck alltså, han dör ju aldrig.
Hoppas så fick hon och mig en gång. Nej, jag fick... Alltså jävla ass... Jag fick bara en assist, tvåan. Alltså han noxade alltså. Han dödade mig 6 gånger, Jordan. Jag dödade en gång. Sista gången var det någon annan jävla idiot som dödade. Jag fick bara en assist för det. Ah, vad jobbigt det. Jag måste få en bror nu. Jag får den här jävla zombie... Åh, jag har låst upp den här nya blomman. Jag fick en sån här zombie-samurai sist ju. Fan jag hatar han Nox alltså. Fan jag hatar honom, han är fuskar. Det är en uppdatering jag inte har fått den här. Tydligen. Nej, jag vill inte ha den i Plunkhead. Åh, vad häftigt. Ja, den var ju häftig. Toad the Frog. Frog. Blast Shield. Man ser lite galen ut här, men det är som tidigare. Ja. Jag har bara weapon skin. Oh, ja, det blir jättebra. Vi tar den då. För polisen. We take this and the cop. To the good cop. Ah, vi tar ju en ur. Ingen mer jag håller på med portalen. No, it's not. Oh. Jag måste ju göra det 2 gånger till. Sen går jag upp i level 10! Jag fixar portalen här borta, det är inga problem. Jag fixar det, jag fixar det. I fix that. I fix it. Nej, flytta på dig. Jag ska fixa portalen. Jag tryckte på B-knappen före honom. Du får snart veta. Nej, det gjorde jag inte. Fuck! Varför går det liksom att bygga samma portal? Men nu står vi där och slösar bort en massa tid ju. Tycker 3-5 sekunder. Nej, det måste ha ett längre tid än 5 sekunder. Alltså, hur lyckas han göra det? Står en jävla kaktus där uppe på taket. Ja,
Jag såg honom. Jag bryr mig inte om honom riktigt, för jag trodde om jag står stilla så ser inte han mig. Det funkar givetvis inte, han såg mig visst det. Jag har inte byggt den. Han, åh, han håller på att bygga den för mig! Fan också, ta fan ta dig! Jag ska bygga på tålen, fattar inte. Fast det är, fan. Men jag får ju 10 varje gång någon går in min portal. Han trodde inte jag skulle se det jävla tjompa alltså. Hur dum rad jag är. Han har satt en sån där, jag inte... Va? Potato mine? Oj då. Oj, oops. Oj då. Oj. Jävla kaktus, han såg... Döda mig in i portalen. Och då jag såg det, och då dödade honom. Vad den gör, gå inte in där i de här som ser ut som potatis, men... Gå bredvid dem istället. Alltså han skulle ju ha dött där. Nej, han hade... Alltså, Chompe sa med mycket liv. Det är ju deras avstånd, är det ju. Planternas. Chompe är planternas, ja. De har ju 175 med liv. De har ju sjukt mycket liv, de har alla uppgraderingar. Det är därför man skadar dem. Därför tar det jättelång tid att göra dem. Nej, så var det en chili bean bomb. Oh, fuck him. Fuck det är så. Men nu ska jag ta på tal före dem. Bara honom, fan här borta ord på döda folk. Jag ska på tal. Oh, ja. Nej, det är allt är han före mig. Det var inte ens rätt engineer. Alltså, jag börjar hata honom. Jag börjar avskjuta honom i mitt lag. Han som är hängig nu. Okej. Det där var ju bara... Så amatörsmässigt det han gjorde. Han har inte ens byggt portalen ännu. Jag hade kunnat bygga en. Nej, de förstörde nog den. De dödade nog honom. Ja, då är det dags att döda plantorna då. Nu är plantjävel. Jävla kaktus. Nu bygger jag portalen. It's my turn. Just det. Då fick du en gener. Det var jag som kom före dig. Nej kaktus, det kom inte på mig allierade, hör du? Alltså jag förstår inte, han lyckas skjuta iväg det cheesy gun precis efter jag kastat den där på han. Då kommer det här cheesy gun på mig. Så bara han kastar iväg. Fan går det i? Kan han kasta iväg det efter och han har blivit paralyserad? Nej, inte Chompo igen! Han är dum i huvudet. Antagligen. Jag ska... Mitt mål är att döda honom. Fire!
Mr. Chompo, next time you do something to me, I'm going to kill you. Ha ha ha. What lucky I am to know that. Han verkar rätt lycklig i alla fall. Yes, jag är inne och tillverkar portalen. Har vi någon stor skjut då? Fuck, jag hinner inte bygga. De skjuter igen mig. Yes, jag byggde. Jag hann. Fan vad bra att han blir dödad av en chompa. Så fan lycklig jag är just nu. Det var en chompa. Nej, det kommer en annan chomp och dödar mig. Jag fula jävla chompus alltså. Fan vad de är fula. Fast de är ju allstar är de. Fast de är ju planternas allstar. De har lika mycket liv som de allstar har. 175. Ja. Ja, det är ett, ja, jag tror det finns även. Ja, de har full uppgraderad. Jag sa inte alla har så har 200. Ja, i alla fall det är typ planternas motsvarighet. Det. Alltså de är väl fan för de är jobbiga. Åh, det är Nox igen är det. Det är Nox är det. En jävla CP-Nox, han är 150 men. CP-Nox. Jag ser den. Vad ska jag göra åt den? Det är CP-plant. Vi har snart tagit den. Alla går upp dit nu. Vi är tre stycken där. Klara detta. Bara döda kaktusen först. Sen tar vi väck han... Chompen därifrån. Jag paralyserade chompen när han dyker. Jag tror inte jag fastnar i hans jävla fälla då. Yes, vi klarar det. Kom. Ah, precis. Yes, det gjorde vi visst. Här fick jag en jävla chompejävel. Jävla Nox. Jag spelar in med Kinect nu så folk hör när jag pratar just nu liksom. Så de kommer höra detta när jag sväver mycket. Jag vet inte om de gillar det, tror jag inte. Yes, they love it! A Swede screaming and shitting and joking and... Ja. Det kanske de gör, vem vet. Jävlar vad han kaktus är flög då där. Alltså ser jag en chumpen så kommer jag använda den för att... Jag tror jag ska använda den faktiskt. Nej det är lugnt, vi klarar det. Nej jag vet, ja det är mina sår andra då. Ja. Nej det är ingen skillnad på sig. Alla är runt om istället och söker döda varandra. Det var de väldigt dåliga på i och för sig, men... De är rätt dåliga på det. Det är de. Ja. Jag leder hela gamet just nu. Robin är jag leder. Nej, inte. Nej, en före där är det. Det är han i andra laget som är ledaren som är... Han har några poäng mer. Jag har 80 poäng mer än honom. Ja, men jag har 80 poäng mer än honom. Nej, inte så det. 75 poäng mer har jag. Och du har... Han har bara 30 poäng mer än du har. Nej, det behövs inte Robin. Det är lugnt. Bara skynda dig. Jag fixar detta. Jag tar portalen. Men det är... Ah, jävla tjomp. Det var en och han andra tjomp. Men jag hade kunnat ta de andra två om inte den jävla han lagt sig.
Åh nej, jag kommer dö. Ja, det gjorde jag med. Jag visste det! Jag vet inte vad han håller på med, men det är jättebra läge att stå där. Man kan ju vara smarta då man går runt. Ta det andra hålet och sen planta stället på talen. Jo, på andra sidan, Robin, kan det göra ju. Ja, jag dörde fast den ena. Jag fick kill, jag får för annan grund. Nej, ni måste ta mig förbi kanonen. Nu fan ska jag gå till det. Vilket dumt hål jag tog alltså. Jag måste säga det. Alltså det går inte att döda honom. Det går, jag tror det inte. Okej, snart är en förstörd. Där är giften. Åt helvete. Jag kan inte hela, jag är ju ängel. Jag har mina sår, aj jag dog. Det kan vara någon som dödade dig. Åh, kaktusen, det var säkert. Det var säkert han som dödade mig. Ja, vi kommer aldrig klara. Nej, jag visste det. Kaktus, eller en jävla blomma. Nej, men man måste ju vara entire round med den här karaktären. Han tror jag inte den. Alltså, jag har kört en hel runda i onödan. Det gör inget om vi inte vinner. Vi kommer få good for trying anyway. Man får ännu ingenting för att vinna. Jo, man får kanske, jag tror det är 100 mer. Ja, jag dödar rätt många i alla fall. Det duger för mig det. Kan jag stå och dansa där, Robin? Eller var inte död? Nej. Anyway, we can just stand and dancing in the rain. Du kanske får 1000. Wow, 19 kills. Det är inte dåligt, det är ju. Det är 15 gånger. Det är inte så närheten av bra. Det är Robin, det gick om mig där. Nox! Ha! Jävla Nox alltså. Fucking Nox. Fucking. Hallå. Ja. Ja då. Jo då, vi ska väl göra. Vilka klockan? Det är inte mycket va? Det är bara 3-4. Tio! Oj. Jävlar. Hur gick det? Ja, hur blev det så mycket? Vad fan, när jag vaknade var klockan... Ja men när jag vaknade var klockan 8, vad fan, nu är klockan 10, vad fan, det går flera timmar ju. Shit alltså. Vad tiden går, det var roligt. Ja det kan vi göra. Så gör vi. Tänk vad tiden går, det var roligt alltså. Jag förstår inte. Hela helgen är borta. Ja. Och så kan vi köra tvåan, kan vi börja då? Ja, för vi kan köra tvåan. Ja, det är det. Ettan var jätterolig, det var bara att man bara, man höll på att somna. Typ hälften av tiden. Erkänna liksom att det var jävla...
Alltså, det är rätt stora banor är det liksom, det tar ju evigheten. Sen visst det är mycket action, men det är en så intressant action. Han bara döda liksom. Sen. Men det är som Call of Duty liksom. Det är jättesmå banor som man typ klarar av bara på 10 minuter. Ja. Får du inte? Det är så tråkigt. Jo, det är sant. Jag vill spela tvåan med. Det var så jävla länge som jag spelade tvåan. Jag bara, jag har inte klarat tvåan än. Så ja, det är så intressant. Nej. Nej, jag köpte för dator gjorde jag för länge sedan. Jag fick ju 30 gamescore för varje, efter varje klarad bana, men sen åker inte så... Ja, jag somnade typ där med. Det är säkert jättebra, det är det säkert, men... Ja, eller hur? Vad frian var roligt, det var första hel jag spelade faktiskt. Vad jävligt roligt. Du är säkert den enda som har gjort det, men... Säkert den enda av alla jag känner som har spelat detta. Någonsin? Nej, men... Ja, jag har faktiskt spelat ettan innan. Men jag har klarat det. Tyckte du säger det också, jag tror inte. Du bara, vad är det för något? Sömnpilo, är det någon som vill ha? Köp det här spelet! Vänta, är du zombie så? Är du... Ja, vad är du? Jävlar! Varför är de? Jävlar! Jaha, det var inte bra. Mail? Du menar... Ja, jag vet, jag förstår. Jag förstår vad du menar. Men, ja. Jaha, jag blev förklarad. Jag förstår väl, det finns det där mailen. Du bara, det är kanske lite väl sent att svara just nu. Klockan är 2 på natt. Jag fick en zombie, men det var ingen spelare, det var bara såhär. En NPC-zombie. Shit! Marinbiologen dödade mig. Vilken jävel va? Det var en tuffel. Han är marinbiolog. Marinbiolog. Hallå Robin. Akta vaken, nej! Det är portalen som är borta i klimen framför det. Där alla är samlas. Jo, visst fan är den här. Jaha, han har inte gjort dem. Shit, här kommer du! Wow. Vi kör klart den här bara, det går snabbt. Yes! Ja, ja. Han räddade mitt liv där. Okej, vi skiter i det. Vi
Wait, du är där. Ja, det gör vi. Shit.